Vi har det första av två hit i väg för pojken 13-8 meter. Och vi vill även kalla till prisutdelningen. Vi går 14 000 meter där vi vill ha Ella Holmqvist i Göta Karlstad, Latifa Abra i Göta Karlstad och Lova Brand till prispallen. Alltså Ella, Latifa och Lova till prispallen för vi går 14 000 meter prisutdelningen. Det är Uppsala som går ruskigt starkt i det här första försöksskiftet, 800 meter. Simon Kjellborg, Linsson, Lena Sjöngård, 304, Jimmy Åberg som går mycket starkt i täten. Han har nu ska få 30 meter ner till Lundgren efter knappt 300 meter vaka. Uppsala ruskigt starkt. Kan det vara så att han möjligtvis inte hade tid anmäld? Och därför skulle kanske sprungit ut. Ja, hittills för en mer korrekt tid, men här är han i alla fall i hit 1. Det är en klunga som är relativt samlad. Och så är det 177, Ludvig Greppberg från Gävle anföra någon meter för en ytterligare jättekanslöpare. Den här passerar andra släckan ut. Vi sprider upp lite längre i klockan där vi bakökningar nu när det räknar ner med varv. Vi har bara ett par kvar. Det är Antjen Uppsala längst fram, Jimmy Åberg. Han ska göra 6 minuter av 2 minuter ungefär. Och vi är insatt med en av förstående Greppberg som går starkt i klockan som har gått ifrån de övriga. Fullt fart av honom i klockan, 450, han har gjort det här mycket bra. Till att fullfölja hela vägen in nu. Fullfölja knappa och senaste kul några avsnittar under stål. Ludvig Jagar, bra där bakom. Han har lagit på allt han har nu. Men det är Emil Åberg som kommer in på kroppen. Och det kommer segra i det här första hitet. Och han tickar upp på 1.42.40. Och han kommer ticka över. Precis på 40.5. Och det är en sekund där bakom. Kommer här under Lövkis. Det spricker upp rejält det här fältet. Det är en riktig, riktig satsning. Bara tiden, det här har gått fort på 200 meter. Klockan stannar, ja, det stannar inte. Den passerar på 32 sekunder. Har redan spruckit upp så pratat om en två grabbar ensam. Folke och Mats som, ja, de ser ut att dra ifrån här fältet. Och om den här farten hela vägen ut så kommer det sluta vara lite lysande tider. På en tredje plats just nu ligger Karl Hoffman från IFK Linköping. Och på fjärde plats har vi Felix Jonsson, Uppsala IF. En Hammarbylöpare också, Johan. Där har ni topp 5 just nu. Men det är alltjämt Bergdöv för att få in gruppen längst fram i täten. Men trots den höga farten så gör folkbildet att lägga på bra. Ska vi springa om också, tänkte jag. Välkomna, men lär upp inför det sista varvet här nu så är ju allting möjligt.
Att Kevin Kornfalk också på en tredje plats här i fältet. Nu ser Max ut att flytta ut lite grann, trycka ut steget. Och det går svårt att få med när de passerar för det sista varvet. Publiken, hjälp de här löparna runt nu. De har sprungit oerhört fort redan i över 600 meter. Nu har de bara ett varv kvar. Det går ut för den här benen. Och de vill så mycket om det här. De vill så mycket. Och de klarar av det också. Rick som klarar det allra bästa av den här stämmat är Max Österberg från Bergtöje. Han kommer in på kroppen som klar ledare före Folke Eriksson. Och släcker bakom kommer oss på vårt varv. Jag vågar nog säga att det här är en segrare. Oj, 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 Max Österberg. 2.15.50. En eminent segrare för 13-åring på 800 meter över Folke Eriksson. Strax med bakom gör det för mycket, mycket till idag. Vi ska givetvis hålla en prisutdelning för de här löparna, 38 meter alltså. Så gå ingenstans utan var med och stötta de här löparna hela vägen till prisutdelningen.